Ja, Henrik. Idag befinner vi oss på en adress i Vasa som säkert få känner till. Ska du berätta vad du vet om det här stället? Ja, inte vet jag heller så väldigt mycket, men vi ser ju på adressen här att det är Semaforsgränden. Och jag undrar ens om en taxichaufför skulle veta vart han ska köra om han får den körbeställningen. Men här bakom oss så har vi då en gammal anrik byggnad som då har betjänat järnvägens personal på högsta nivån, alltså stationsinspektorn, han som då var chef för järnvägsstationen genom tiderna. Och det är då en träbyggnad i en väldigt trevlig arkitekturstil som vi uppskattar nu idag. Och antagligen är det ett av skyddsobjekten här i Vasa också. Vet du hur gammalt det här huset kan vara? Vi fick ju järnvägen 1883, och den tiden så byggdes ju också de flesta järnvägsstationsbyggnaderna i Finland. Liksom då bostäder för personal och övriga servicebyggnader. Så vi kan räkna med att det är nog 1800-talets senare del det här som vi har här. Ja, den som funderar så får väl leta på kartan för att kunna lokalisera oss. Men vi är ju här nära järnvägen. Ja, vi är här nu nära Långviksgatan. Och nedanför oss, lite längre ner, har vi då järnvägen. Med de här tidigare järnvägsverkstäderna idag. Och det har varit Wärtsilä som nu kommer att flytta bort därifrån. Så vi är här på Vörostans sida egentligen, mellan Stora Långgatan och Långviksgatan. Så det är nu närmare bestämningen här. Här framför, eller vad vi ska säga, har vi någon som flera känner till. Ja, då har vi ju Berghemmet, Bergcentret, vad det kallas. En stiftelse där också Vasa stad är med. Där man då har äldreboende med olika service, förmåner, service, tjänster för de äldre. Här är också en festsal där många föreningar brukar hyra in sig, och sen åldringarna brukar det vara program där inne, olika sång- och musiktillfällen och andakter och föreläsningar och mycket annat. Väldigt välguterat ställe, men nu under coronan så hade det då varit förbud för utomstående att komma in där på grund av att man kunde smitta ner då eventuellt de äldre människorna som är i farozonen. Ja, här har vi då ett minnesmärke som säkert många fler har sett än de som har riktigt lagt märke till det. Vad tror du om det? Jo, absolut. Och här kommer vi in då på trafiken. Vi kommer in på tåg och järnväg. Vasa fick ju sin järnväg 1883. Men när vi ser här då på det här hjulen som har tillhört ett ånglokomotiv, så är det ett minnesmärke över att järnvägens verkstad i Vasa då 1982 fyllde 100 år. Det står där årtalen 1882 till 1982. Och det betyder då att man började med verkstäderna redan ett år före järnvägen officiellt öppnades och invigdes hit till Vasa. Vasan KNP, det kan då betyda Vasan Konepaja, alltså järnvägens verkstäder. Och ovanför det har vi då VR, alltså fortsättningsvis idag Valtion Rautatiet, statens järnvägar. Och här är också en intressant sak att maximihastigheten för det här, om det då har varit växlingslok eller någonting sånt, det är 25 km i timmen. Och det här är från året 1913 som man då kört med det här V-axlarna och säkert ånga som har kommit ut här då mellan de här hjulena. Och kanske du har tänkt på det någon gång att idag har ju järnvägen ibland problem med isläggning på skenor och på olika hjul, och de måste liksom avisa tågen i verkstäder när det är besvärligt vinterväder. Men det behövde man inte göra förr i världen, för det kom ut varm ånga från lokomotivet som följde hela hjulraden och avvisade hjulen samtidigt som man körde och var igång med verksamheten. Så att man kunde förr i världen.
Här ser vi också bromsen på det här hjulet, bromsklaffen, hur den liksom håller fast hjulet när det brukar gnissla till. Man kommer ihåg det gamla ljudet när det gnisslar i hjulena. Här har vi nu också någonting kanske unikt för Vasa stad. Väldigt fint stenarbete. Absolut, ja. Det här har säkert krävt mycket arbete och skickliga stenhuggare. Och det är en stenmur som går här längs Långviksgatan på övre sidan av berghemmet, bergcentret, Långviksgatan. Namnet är ju från Långviken, som då var en långsträckt vik eller fjärd som skar genom hela Vasa ända ner mot flygfältet. Men den här stenmuren, så den antagligen kommer då när man har planerat gatorna här. Så den kan vara gammal, den kan vara från 1800-talet eller början av 1900-talet. Och vi kan ju gärna kasta ut den här frågan nu till Sundom TVs tittare och förståsigpåare och besservissars. Att vet ni någonting närmare om den här stenmuren? För den är ju väldigt präktig i sitt slag här med räcken och med olika stolpar som går upp här och fint hugget där. Så vi vill gärna ha lite närmare information om ni vet, för vi är guider i Vasa, vi vet ingenting om den här muren. Ni som ser det här och vet någonting om stenarbeten, gamla stenarbeten, så hör gärna av er. Nu Henrik, nu är det bara så att jag är så enspråkigt svensk, så nu får du förklara, för det verkar helt finskt nu. Det är en finskspråkig tidningsman, tidigare också riksdagsman, en kulturprofil då i Vasa i gamla tiden. Och det här minnesmärket, reliefen eller vad vi kallar det, så är här i hörnet av Stora Långgatan och Sandögatan. Vi är här precis i korsningen. Och det är mitt emot dagens Ilka Pohjolainen tidning som är här tvärs över på Stora Långgatans sida. Så det passar ju bra då för honom, för han jobbade då i det som var Vasatidningen, sedermera Pohjolainen och numera idag Ilka Pohjolainen. Här är annars mycket tidningar i det här hörnet. Vi har också Vasabladet här på andra sidan. Så jag brukar säga att det är Vasas svar på Fleet Street i London, att här är alla tidningar samlade vid en och samma gata. Men tillbaka till den här mannen som hette då Jaakko Oskari Ikola. Men han kallades till Vasan Jaakko. Han var känd för sina kåserier. Så på de här sittbänkarna av sten här runt omkring, om man har väldigt bra ögon och skrapar fram den här texten, så finns det då texter på finsk sydösterbottnisk dialekt som han har skrivit då i sina texter. När han gjorde sitt arbete och levde, så då hade vi en annan kåsör i tidningen Vasabladet. Och han hette Neger, alltså Einar Hagman. Och det blev en diskussion mellan dessa båda. Det gäller språkstrider och det gäller mycket annat på den tiden. Så de gnabbades med varandra via spalterna, via kåserierna. Signaturen Neger och sedan signaturen Vasan Jaakko. Och här har vi då Vasan Jaakko står namnet här. Varje år så delas det ut ett kulturpris i Vasa. Och det heter då också med samma namn Vasan Jaakko. Symbolen då en Jaakko miniatyrskulptur. Och det här minnesmärket avtäcktes 1983. Själv levde den här Jaakko Oskari Nikola under åren 1887 till 1951. Och det är Lauri Hyppönen som har skapat det här medaljongporträttet, om vi säger det så. Det här blev ett tomt utrymme. Det är som en trekant här mellan Bangatan och det här övriga gatorna, Sandögatan och Stora Långgatan. Så man hade ingen användning för det här. Och då har någon kommit på den här idén att här passade det då med det här minnesmärket, reliefen och porträttet över tidningsmannen och huvudredaktören för den finska huvudtidningen här i Vasalen på den tiden.